Ja, det är inte meningen att man ska bli rik. Man ska bli av med grejerna och man ska träffa lite folk och sådär. Vad sa jag? 150 spänn? Är det bästa? Bästa? 250 spänn ännu bättre. Tycker om att gå på loppis. Vi går på loppis varje helg. Jag tycker svenskar behöver lära sig att pruta.